Välkommen till Guldängkyrkan, Chris och Berg. Tack ska du ha, Kjell. En fantastisk, duktig pianist från Härnösand. Ända från Härnösand. I denna snöyra. Jajamensan. Ja. Glad att ha dig här. Egentligen så skulle jag varit en konsert på Bergsgatan. Men det här får bli substitutet för det. Vi kan ju inte köra en konsert där. För tom lokal. Ja, det funkar inte. Utan vi gör en liten grej här så att vi får ut det på nätet. Ja. Och då kan vi visa det den dag som vi skulle ha haft konserten på Bergsgatan. Låter toppen, tycker jag. Det låter bra. Alla så du är beredd att köra lite grann så vi får en liten smak på hur det hade varit om vi hade fått vara på Bergsgatan. Yes. Ja. Finemang. Tack för det. Ja, som sagt. Då var det dags att konsertera lite grann. Jag tänkte så här att det är kanske så många som känner till Hugo Alfvén. Och så när de rynkar på näsan. Vad tråkigt. Men nu är det nämligen så här att jag har suttit och funderat på vilka stycken som man kan göra rock'n'roll av och boogie-woogie av. Och den här Hugo Alfvén, det var alltså en kille som föddes i Stockholm 1872. Och han levde fram till 1960. Han gick bort i Falun. Han var alltså 88 år gammal. Och vad jag ska göra en liten boogie på, det är Roslagsvår. Så det blir en surprise. Thank you.
mastodont och det var inledningen på en ganska känd pianokonsert av en kompositör som heter Piotr Tchaikovsky och han var verksam på 1800-talet någonstans. Han föddes 1840 och han var inte så gammal, han var bara 53 år gammal. Han gjorde mycket fint, det var Blommornas vals och Svansjön och bland annat den här fantastiska pianokonserten och det jag bjöd på själva inledningen på den här fantastiska pianokonserten. Thank you.
rysk kompositör som var verksam på 1800-talet och levde några år in på 1900-talet. Han gick bort alltså 1908 och det var Rimsky-Korsakov, och han vaknade en morgon och det surrade så förgrymmans in i hans rum. Och det låg han i sängen och funderade på, och så kom han på det att han skulle komponera Humlans flykt.
skoja med det här, utan det är Månskenssonaten av Ludwig Beethoven. Och Beethoven, han, vad jag kan förstå, German, det är tysk. Och han föddes 1827 och gick bort 1883, alltså en snabb huvudräkning, som var 56 år gammal. Och han hade ju problem på slutet, han var ju döv så att säga. Det måste vara ett fruktansvärt katastrof för en musikant att bli döv och tappa hörseln. Och jag har gjort ett eget manus och en liten förkortad version av det här vackra stycket Månskenssonaten av Ludwig van Beethoven.